lämnar bilen. Ja. Så, på plats i Årsunda. Jag får fina komplimanger direkt. Tack Marcus. Han kallar mig för sötnos. Ja, men det är så fint så. Ja, visst. Jaha. Ja, vi håller på att möblera lite. Vi väntar på Mickes buss. Vi får inte ställa in någonting förrän den står på plats. Den är ju så liten. Och ja, ja, precis. Där kommer den ju till slut. Där borta. Det kan man undra. Så, dags för en liten ny vlogg. Den här helgen är det körning i Årsunda. Bilen är uppställd. Bilen vi hade i Vimmerby och Gotland. Och idag är vi båda chaufförerna. Arvid är ju här också. Så kom hit igår, besikta bilen. Allt ser bra ut. Nu ska vi spana in banan lite. Och Micke är med bussen. Nettan åker våran bil från Lima förra helgen. Och så är Jens här och kör också. Och några till. Där kommer ju Micke också. Han har väl besiktat bilen. Oj, oj, oj. Bana ser ut som de brukar göra. Väl preparerad och fin. Och du gör ju debut här. Ja. Ja, har du kommit till en kul bana? Ja. Skulle jag vilja påstå i alla fall. Ja, men det ska bli spännande. Ja. Vi sa det precis. Det är fyra varv. För alternativet ligger ju precis i starten där borta. Så man får inte gå det direkt när man kör iväg. Då har vi rådat i ordning och varit på förarmöte. Arvid ska ut hit 12 och jag kör 24. Bilen är redo. Däcken ligger och solar lite. Det blir en varm och fin dag. Och ett stort och fint depåtält har vi idag med. Så riktigt lyxigt. Folk brukar säga att jag är veliga med däck. Men det ser ut som att det är fler som har lite beslutsångest. En, två, tre. Tre olika uppsättningar. Stort på värmning. Så, då är det dags för hit nummer ett. Arbet gör sig redo. Så ska vi rulla fram till start. Kallar aldrig däck och den där starten och den körningen, den är imponerande. Vi får se om man är nöjd, jag misstänker det. Så, det gick bra! Ja då. Jag ska hitta här på andra banan, jag är nöjd med. Ja, snyggt att ta starten. Ja, lite miss i början, men sen ja. Man går ju så bra bil så. Ja, kul! Ja. Tyckte du om banan? Ja, den var rolig. Ja. Det är svår tekniskt. Ja, verkligen. Ja, kolla igenom bilen då, så ja. Vi då kör med strax.
i målet det första heatet. Kändes väl sådär. Bilen var ju grym, men jag slarvade till det lite. Hyfsat start, kom ut trea, va? Var alternativet, och sen blev det väldigt sladdrigt andra varv. Det låg väldigt mycket lösgrus på asfalten som var väldigt halt. Sen gick den nog sönder, den bil som jag kom om då, och sen med en andra plats. Men det är väl ändå en okej start, tycker jag. Som sagt, bilen känns bra, men den gick lite varm och det är väl oroväckande för framtiden. Men jag hoppas att det håller ihop. Ja, som vanligt håller vi på att experimentera med lite däck. Ett bytt bakdäck, vi hade väldigt slitna Da Capo på. Så det sitter ett par Pirelli bak. Och vi har ju åkt på Pirelli fram också, rallydäck alltså. Men vi åkte K6 här, till och med de kändes lite mjuka. Så jag får plocka fram ett par slicks och ska prova nu. En kvar till karaoke-sång, nice. Som det var förr i tiden här. Ja. Åkte man 21 pinnar, då blev det sång. Men ni har 4 omgångar idag, så det kanske är nya regler på det där med sången också. Ja, fest där bort. Ja, ja, hur var festet nu då? Var det bättre? Ja, framfunktat fint. Ja. Lite halsigt bak någonstans. Ja. Ja. All right, ja, men jag provar likadant tror jag. Ja, snyggt kört. Paus. Här har vi då 1-1, jag har 2-1, så vi får väl vara nöjda än så länge. Det har gått bra för många andra. Nettan har väl börjat lite knackigt. Micke var första hit, så vet jag inte hur det gick i andra. Och Jens har full pott i alla fall. Och här mitt över håller de på och byter motor. De håller blocket den andra svängen. Men de hade en motor med sig där. Det är på Karlsson i gänget nog. Och Arvids pappa lagar lunch. Och här sitter jag och har det bra i solen. Ja. Tänk om jag gör kör också. Det går ju jättebra det här. Ja. Det blåser för mycket. Yes, yes. Det är många som frågar varför ni inte lägger ut några videos. De frågar oss det, som att vi vet svaret. Så jag frågar er. Men du är vår vän, du ska veta allt. Jag ska veta allt.
Vad är svaret då? Det är för jobbigt att lägga ut. Ja, för lite tid. Ja, för lite tid och för mycket jobb. Ja. Det är ju inte bara att trycka på enter. Ja, ja. Men körningen funkar i alla fall. Ja. Det är huvudsaken. Så, dags för Arvids tredje hit. Nu har han några snabba. Han möter ju Felix som delar med Jens. En snabb Astra, en till snabb Saab och så vidare. Så ja, nu blir det hårt. Saxdalen lek, Micke? Ja, jag tror det. Är det så det går till? Med kärlek på hyggen. Undrar vem som vann det där vattengrigen. Vem är blötast? Jag vet inte. Hur länge har ni varit gifta då? Vi är ogifta. Sex poäng. Ja, då blev jag trollfast när det ska inte lika sportiska fan hittills i år.
blev ett hårt sista hit. Gick på tvären in i första böj och det slogs och det for. Hade väl lite flyt sen. Kom ju ut som fyra. Trean gick alternativet. Sen började ettan och tvåan bråka lite. Då kunde jag smita förbi en bil och sen gick ledarbilen in. Så jag fick åka fritt sista varvet. Så det var väl optimalt upplägg för min del. Så det kändes bra. Bilen levererar otroligt bra. Så jag är klart för idag. 19 poäng till imorgon. Ligger delad trea. Arvid har 23 hit, har 21 poäng, full pott. Och de kör även en omgång till idag. Det är 10 poäng i omgång 4 och 5. Så de kör de 10 nu. Och nytt för i år är också att de har en bakhjulsdriven klass. Och en framhjulsdriven klass. Så vi har inga bakhjulsdrivna i framhjulsdriven klassen. Det brukar inte vara så många bakhjulsdrivna på den här banan. Så det är väl för att locka hit några stycken så kör de själva. Och de lever en 18 stycken någonting. Så Micke har krigat på i den klassen helt okej tror jag. Tror jag låg sexa. Lite bekymmer i sista hitet. Så ja. Vi ska gå. Det var ju också en sak, när jag rullade fram till plattan här så låg det en bil upp och ner precis framför startplattan. Det var Jens som hade kört en kull och kantrat. Vi ska gå och se hur det är med. Bilen såg väl inte jättefräsch ut. Men först har vi Micke. Du har inte tillstånd att filma mig. Va? Var det någon här i bilen också? Jag har inte tillstånd. Behövs inget. Vad mänkar ni med Micke? Jag vet inte riktigt. Ja. Men det säger nog. Bilen låter. Så vi tror att det är bränsleproblem. Så vi ska du stoppade i en tank nu. Ja, det kan vara bra att ha. Det kan vara bra att ha det ibland. Ja. Nej, stoppa pumpen. Vi ska prova det. Och så en elpump och se om det finns någonting. Ja. Jag hoppas att det löser problemet. Ja. Två problem, hade det varit lättare än det hade varit ett problem. Ja, men det, så är det väl. Du har väl 16 ventiler i den här va? Ja. Det går väl inte att åka? Nej, tydligen inte. Nej. Och sen säger de ju att Volvoåkarna, ni brukar säga att det är vi framhjulsdriven som kör på er i bak så jävligt. Men det verkar ni kunna sköta ganska bra på varandra också. Det är väl så när bilen inte fungerar. Man står stilla och det kommer någon bombande. Då skjuter de på. Då skjuter de på, jävlar. Ja. Får man inte säga, men. Nej, men det gjorde de. Så, här är bilen. Det blev nog sämre än vad det såg ut. Bågen är knäckt. Så jag vet inte hur rakt, så är det färdigkört för idag i alla fall. Så, ja, bilen var väl halvskrotad, men jag mådde bra i alla fall. Så det var ju bra. Så, nu börjar det bli kvällar här i Årsunda. Jag äter middag. Jag är undandukat med en grymt kött. Bea, potatissallad, klassisk folkhusmiddag. Helt suveränt. Arvid skulle ha kört en fjärde omgång, men det blev en olycka i damernas fjärde omgång. Så de valde att avsluta för dagen och ta upp tävlandet imorgon. Så vi har båda två hit imorgon. Så ja, vi hoppas att den gick bra med funktionären. Jag har ingen info alls om hur det har gått. Eller inte. Så ja, vi hoppas det gick bra. Och då fortsätter vi alltså tävlandet imorgon. Så ikväll blir det lite trubbadur i... Ja, tältet är det. Det är ju ett helt hus de har byggt här. Så lite gött häng med ja, folk och vänner och vad det nu är. Och bilen har fått lite smällar och däckavtryck och sånt. Men överlag är den fortfarande i gott skick. Så, nu är det söndag, ny race dag. Arvid sista hit blev ju inte av igår, så han ska ut alldeles strax här och köra det. Och sen ska han köra ytterligare ett och jag har ju två kvalet idag när vi ska räkna upp till finaler. Han leder juniorklassen som ensam fullpoängare och jag ligger trea i senior, så jag framgjusstyret då, men det är utdelat. Så det känns väl lovande och bra, så jag hoppas vi kan hålla i det här under dagen. Tredje.
tittar lite snabbt om. Vi vill gå snabbt som är precis i bagageluckan. Så vill gå snabbt, spel som inte gick som den skulle riktigt igår. Nu verkar ordning på grejerna till finaldagen. Det är väl ändå bra i det där hitet? Ja, inte supernöjd med. Nej, med början där så får jag väl vara nöjd ändå. Ja, med tanke på starten. Men ja. Du, jag hittar något under huvudet vad du har kört med. Varför ligger det ett... Oj. En kofot här. Va? Det ligger en kofot här. Där han är. Det är där han är. Ja. Sitter fast också. Kolla. Ja. Bland som var ute också på crossbanan. Ja, det kanske var tänkt så. Det kanske var tänkt så. Ja, det gick ju bra. Ja, ja, snyggt kört. Ja. Till slut så. Ja. Arvid gjorde en galen men bra körning i sista. Nu är det dags för mig då. Jag har ett jättetufft tid. Jag åker sista omgången. Jag ligger tvåa i totalen.
Men som det är 10 poäng och så 7 poäng till andra platsen, så tappar man ju så mycket om man inte vinner. Och så räknar man ju baklänges i poängordningen om man samlar poäng. Så det kan nog gå så illa att det behöver vinnas. Det beror lite på hur det går hiten innan, om en andra plats kan räcka direkt till A-final eller inte. Det som är bra med att åka sist är att om man har lite koll nu så kan man veta det när man kör igång. Men det blir nog att sikta på seger. Vi är ready to race. Där har vi gröna lampan tänd. Bra start på backan. Sven kommer. Han löser hur det ser ut. Det är fattat med sig starten med Herpes Sven som är stått in. Första gången bakom till Herpes Karlsson. Jacken är på tredje. Hermansson blir på utom bilen. Bråkar nere på ett 50 mot just nu. Lite bakstrand. Växla bort mig, jag vet inte vad jag gjorde med stroppen där. Kan visa i bilen sen vad som hände, varför växeln flög ut. Men sen gick allt som det skulle. Så det var bra att få en publikplats nu. Ja, ja, bilar stanna. Det var någon som löjde ut någon på crossbanan. Och sen fick jag gå alternativet perfekt själv första varvet. Ja, det satt fint. Man ska ha lite flyt. Så är det ju. Ja. Och då är det så att jag och Arvid åker av. Fan, Micke åker av, va? Ja. Ja, jättenöjd. Nettan åker B, så det är våran sida av depå som har levererat. Medan Ålandssidan har legat upp och ner, båda bröderna. Jens igår och Jonas idag. Ja. Jag stod ju också på plattan inför sista med vetskapen att om Henke inte vinner, då kan jag komma tvåa bakom Svärd. Jag stod ju med vetskapen att om du inte vinner ditt hit, då kan jag komma tvåa i lugn och ro i mitt hit och åka av final. Det sker sig. Ja, det såg ju jättebra ut en stund. Så ja, men det var kul att du också kom till av final. Ja, verkligen. Mm. Så vi får mötas för en gång. Ja, men jag fick lite mer press på mig då. Ja, då har vi ju fan bra odds att någon vinner. Ja. Två av sex är vi. Ja. Ja. Och Mau åker? B. B, B, B. Nej, kul. Fast det kanske inte finns någon bil i A-finalen. Det är också rädd för. Det gäller dig också. Det gäller mig. Har ni allt ordning nu i alla fall? Ja, exakt. Ja. Ja. Det var fan fort pausen gick. Ja. Ja, just det. Ni kör 1,8 liter sen. Ja, precis. Ja. Precis, precis. Och det här är också eran Gotlandsbil. Vi båda åker i Gotlandsbilar. Ja, de verkar funka i Årsunda. Ja, faktiskt. Vi går på Gotland funkar inte. Det får oss i alla fall. Nej. Då är det dags för A-finalen. Ja, vi åker först. Jag vill göra samma misstag som jag gjorde i starten. Nej. Jag har ju stropp på växellådan. Jag höll i ettan och sen släppte jag bara den helt plötsligt. Mm. Innan jag skulle växla. Ja. Då hoppar ettan nu. Man får ju sitta och hålla i spaken. Och sen släppa och lägga i tvåan. Och sen kan man släppa spaken. Ja, lycka till nu. Tack så mycket. Här blir finalen från Hedemora. Rillgångsstam. Vi har en gröna lampa. Vi kan kolla stamskjutning. Vi gör en parkstart. Här kan man lyckas. Vi kan lyckas.
Då kommer Ackersten i mitten. Ackersten kommer till mitten. Det är där kvar. Det är upp till alla håll och kanter. Nu är det på Nilsson. Man vill gå snabbt. Det är inte på Nilsson. Det är inte på Västerlund, Pontus Eriksson. Vi är ready to race, det är dags för Lymekfestivalens A-final. Där har vi börjat kolla starten på Svärd. Svärd rycker direkt. Är någon som kan hänga på utifrån? Kommer Pontus Eriksson, inifrån kommer Dennis Lundberg. Det är Tobias Svärd, kan han hålla bilen åt rätt kör? Här kommer Dennis Lundberg på insidan, Dennis Lundberg på täten. Sen finns det bilar däremellan, Axelius, Rönnlöv. Åh, Axelius kör hårt in i vallen, det är Lundberg i täten för Rönnlöv. Lundberg, Rönnlöv, här kommer Svärd på tredje positionen. Där bakom finns Pontus Eriksson på fjärde. Rönnlöv provar direkt och ser om det finns någon lucka förbi ledarna Dennis Lundberg. Svärd på tredje, Pontus Eriksson på fjärde. Vem går ut alternativspåret? Det vore ju smart om Pontus Eriksson går ut alternativet, men vad 17 hände med bilen? Där slog det till någonting. Ja, det där, jag tyckte att han tappade farten i luppen där Pontus Eriksson. Det kanske inte är någonting. Lundberg i täten, Svärd nu då, uppe på andra platsen. Passerar Rönnlöv, det är Lundberg, det är Svärd, det är Rönnlöv. Hur mycket ser man i dammet nu för tiden? Sen så är det Pontus Eriksson som avklarat alternativspår. Bakom honom har vi Gurra Westerlund. Tre varv kvar att köra. Dennis Lundberg, Tobbe Svärd, Rönnlöv. Får vi ut Rönnlöv alternativspåret? Får vi ut Svärd alternativet? Rönnlöv har gått tajt på räcket ut alternativet. Vart har vi Pontus Eriksson? Vart har vi Rönnlöv? Rönnlöv ut i åken. Då kommer Pontus Eriksson prova till hjälpet av alla vallar. Precis i bagageluckan på Rönnlöv. Då provar vi Eriksson på insidan. Pontus Eriksson fightar som tredje platsen. Upp som trea, Pontus Eriksson, Rönnlöv nere på fjärde. Där framme så är det Lundberg, det är Svärd. Ris
risken är väl att båda kanske försöker ta det på samma varv. Jag tror Lundberg går mot alternativet, nej inte så. Svärd som går ut alternativet, här kommer Pontus Eriksson. Bilen är i hela luften, Svärd kommer kunna behålla sin andra plats i jakten på Dennis Lundberg som har täten. Hur stor lucka har Lundberg? Ner till Tobias Svärd bakom, där bakom finns Pontus Eriksson på tredje platsen, rör nummer 4. Ett och ett halvt varv kvar att köra för Dennis Lundberg i täten. Sen är det Tobias Svärd som är närmast bakom Axelius, han har kommit iväg igen. Samtidigt som Lundberg snart har varvet kvar att köra, ska ut alternativspåret. Hur nära är Tobbe Svärd? Kommer att räcka för Svärd med avståndet? Lundberg kommer att sikta mot alternativet, studsa till. Svärd på ordinarie, Pontus Eriksson på ordinarie. Lundberg eller Svärd? Vem kan dra den längsta stråt? Lundberg provar på utsidan, kommer i högre fart. Svärd på det vanliga spåret. Finns någon lucka för Svärd på insidan? Lundberg i täten. Lundberg behåller ledningen före Tobias Svärd. Här kommer vi i kapp Axelius också, ser han att han kommer så han håller ut åt sidan. Det är Lundberg, det är Svärd, det är Pontus Eriksson, det blir bara av målrakan och målkurvan kvar. Ja, Axelius har bra koll på läget, kan Svärd hitta på någonting i sin släng? Han tar höjd Svärd, han provar gå på innen. Det är Dennis Lundberg! Så, då var det färdigkört för den här gången. Arvid gjorde suveränt och plockade hem det. Jag gjorde en ganska halvtaskig start men kom ändå ut tvåa där efter lite stök och bök och tyckte jag hade bra slagläge, men de kom som projektiler där i första böjet två varv i rad och kom om med. Det var lite, ja, hade jag inte räknat med, det var faktiskt dåligt, både hållit tätt, men jag hade nog kanske blivit tajt och vinna ändå, men ja, nej, det var, där borde man hålla tätare så att det inte kommer fram någon. Och så fick jag bakaxeln snea någonstans under vägen så bilen var lite halv svår att köra. Men överlag får man vara jättenöjd ändå. Ja, final på Lumek är svårt att ta sig till. Så ja, Henke gick också sönder och det var väl jag som mosade upp han i vallen. Så han drog en drivare där i starten. Så kan det gå. Nu är det i alla fall lite bud och prisutdelning. Får vi se hur det går. Ser även här att bakhjulet är ganska ordentligt bit. Annars är bilen i hyfsat bra skick. Däcken är... Ja, de är slut. Och vi har växlat här under helgen mellan lite rallydäck och såna här riktiga och såna här Cooper-slicks. Jag skulle nästan säga att K6 var snäppet vassare totalt sett faktiskt. Dagens segrare i juniorklassen, Arvid Frykemo! Väntar in anbuden, eller dragningen. Vi hade 14 månader. Vi står sönda. Fyra egna. Tänker ni hade bud? Ja. Fem. Ett eget. Ja. Då har vi faktiskt bättre oss. Bil 17, fem bud. Men jag har en känsla av att ni brukar ju... Jag tror vi har haft våran tur. Ja, det är slut nu. Ja, jag tror det. Vi gör inte så mycket. Nej, det är så det är. Ja, vi har ju en till vinnare här. Micke tog i bakgrunden av klassen. Och bilar försvann, nästans bil försvann, Mickes bil försvann. Våran bil försvann. Ja, det är tomt på den längen. Så, vi lade inte heller bud på någon annan bil. Jag har köpt en bil privat som Arvid och hans föräldrar plockade med sig hit i depån. Så jag har ändå en bil med mig hem. Så här har man någonting att lasta i grejer och göra i ordning sen till kommande tävling.